enligt mig. Så ska jag emot det. Ja. Okej, André. Du måste trycka ner där för att få upp den. Ja, jag ska få ett grepp här under bara. Och du får alltså så här, säg till tidigt om det är ont. Ja. Sådana grepp. Ja, jag säger inte till. Den glider ner under buskortet. Så. Nej, du ser, den glider ner. Vänta, backa lite. Skalpell. Skalpell. Jag måste få upp den över buskortet. Håll det där. Ska jag du trycker nu. Vänta nu. Magnus, skär Magnus, så. Håll. Ja. Och jag vill att du skär där. Jag vill att du skär så. Nej, jag vill att du skär så. Det här kommer göra ont. Ja. Alltså. Och sen så. Jag tror också det. Slice av någon. Vänta. Lite där. Precis på kanten. Vänta. Tänk på att jag. Precis där. Ja. Där va? Ja, exakt. Där. Nej, det är lite längre ditåt så. Där. Ja. Är du redo då? Nej, det kommer kör, lite, kör lite försiktigt först. Ja, fortsätt. Det kommer ju ta några skär. Ja, det kommer. Men nu tappar jag nästan. Nu känns det som jag är igenom här. Ja, fortsätt skär lite. Nu är vi igenom här. Ja. Kommer chipet då? Men det är ju här. Ja, fortsätt. Tryck lite. Okej. Tryck lite. Slice några millimeter. Nej, på samma ställe. Inte längre. Ja. Alltså vi måste liksom få upp så att det blir en större öppning så att chipen kan glida ut. Det var inte mer där. Det blir så jävla långt. Tryck. Det går ju ut här. Ser ni inte det? Ja, tryck. Skär lite till försiktigt. Korta drag. Det känns bra. Det känns bra. Kan du trycka hårdare? Ja, jag kan trycka hårdare. Men jag är orolig att öppningen inte är tillräckligt stor för chipet. Jag är också lite orolig för det. Skär lite kanten. Tryck, nu kommer det. Där är glaset. Tryck. Har du bra grepp? Ja, jag har bra. Okej, tryck. På videon bara ploppar den ut. Hur ska ni få ut den sista steget då? Det går. André har grepp här. Kan du dra den, Magnus? Kan du dra? Jag kan ta den med fingret. Okej. Okay. Ni är proffs. Kolla. Okej, nu blir det lite. Nästan ingenting. Vänta. Kolla vad stort det är. Det är fan vad spännande. Vi hade ju... Vänta, får jag hämta som sår?